grisen jag fan är be. Vad fan? Vad? Oj herregud. Det är plant A. Det verkar så. Oj. Ja. Alltså Sinus och Keja är med mitt av E3A! Mitt av E3A! Fy fan! Varför plantar du på? Jävla negerkuk! Hjälp mig då satans team! Vad är det nu? Jag var ju knulla i radiorum, ja? Jag sköter i många egen person. Ser du en av ni på Freiberg på gång? Nej, eller anta, lätt mig ta dem. Jag är i center, lätt mig ta dem snälla. Alltså Victor! Jävla skuld! Alltså döjer jag! Virkele! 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 Kan du lära mig? Hahaha! Du käft, jävla kuken! Sitter du så jävla dum i huvudet? Vad jag sa då? Vad jag sa, Anton? Vad fitt vad jag sa! Ja, vad jag sa? Nu håller du käft då. Fapp dem. Droppa AK. Tänk backen. Droppa AK. I will carry you to global elite. Alltså, vad sa du just där?